Nu kommer en komiker som har bytt banjon till gitarr. Skulle dra av sig det sjätte fingret. Här kommer han direkt från Värmdö. Årets manliga stand-up-komiker, Thomas Järvheden. En stor applåd! Kom igen nu! Tjena, tjena. Thomas Järvheden heter jag. Jag tycker att det är extremt kul att vara här. Och det är så skönt tycker jag att stand-up är tillbaka i svensk tv, eller hur? Ja, åh, vilket bifall. Jag tycker det är så skönt att de har slutat satsa så här allting på pissiga docusåpor. Jag är så trött på dem. Jag har ju haft en dröm länge när det gäller just det här med docusåpor. Om jag blev extremt rik någon gång, så att det verkligen inte spelar någon roll vad jag gör med mina pengar, då skulle jag på egen hand starta en helt ny omgång av Kanal 5s Big Brother. Tusentals idioter skulle söka som vanligt. Man väljer ut de 15 mest desperata som gör vad som helst för att synas i tv. Man stänger in dem i den här villan i 100 dagar. Och sen, i smyg, så bara skiter man i och filmar det. Och kunde de ha de jävla tiden? Jag tror på något sätt, jag tror att det är värre än att döda dem faktiskt. För ett par veckor sedan bara så släpptes Star Wars-trilogin på DVD. Då läste jag en intressant grej. Att George Lucas, han som har blivit så här äckligt rik på de här filmerna, han har gått och stämt ett bolag ganska nyligen som heter Media Market Group för att de distribuerar en porrfilm som heter Star Balls. Men det sköna var att domstolen i USA friade porrföretaget med motiveringen: det är osannolikt att slutkonsumenten förväxlar de båda filmerna. Och där kan jag bara undra, trodde George Lucas på fullt allvar att folk kommer hem från videobutiken helt förvirrade och bara: va? Chewbacca har rakat fittan? Det kommer inte jag alls ihåg, va? Var det första eller andra film? Och det är nästan ännu värre för de som tror de har hyrt en porrfilm. För de kommer hem och bara: men fan vad mycket handling det var. 2 timmar, vad ska hon aldrig suga av den här håriga apan, va fan. Vet ni att Sverige är tredje bästa landet i världen på att exportera musik? Vi har börjat jämföra svensk musik med just andra länders musik och insett, då blir det så väldigt påtagligt. Fan vad bra vi är. Till exempel brukar jag av den anledningen ofta gå på Kina-restaurang. Fast man vet om det innan blir man helt förvånad varje gång. Bara, man öppnar dörren. Pling, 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 pling. Man bara, har den bara en sträng liksom på... Och det är inte det att jag är arg på kineser, absolut inte. Men jag kan tycka att det är intressant. Men jag kan tycka att det är väldigt intressant att år 2004 så finns det uppenbarligen av vissa länder i världen som bara har dålig musik. Man tycker lite såhär, de borde väl kanske ha hört på radio nu någon gång. Eller zappa förbi MTV och bara, va? Vad fan, det finns ju bra musik nu, all right? Men de bara fortsätter, bara bling, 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 bling. Och tycker det är råbra. Och det finns ju massa såna här länder. I somras var jag i Grekland. Det var en annan grej. Där lät alla låtar precis likadant. Jag kom upp första dagen på hotellet, satte på radion. På kvällen gick man ner på så här taverna. Och det är liveband bara. Men vad fan? Gick man ner på diskotek. Vad fan är det? Samma låt överallt liksom. Hela grektoppen är samma låt liksom. Men det värsta landet, det är urbefolkningen i Australien. Som fortfarande sitter med sina gamla jävla rör. Man bara, vi var lite schysst och säga, grabbar, det finns musik nu. Prova en gitarr. Alla andra står runt omkring och bara, yeah. Det är den här nya låten. Bara, nej, den är 5000 år den här jävla låten. Byt någon gång. Och jag tycker faktiskt, jag är en fin kille, jag är det, men jag tycker synd om barnen i såna här länder. För jag tycker att det borde vara som en mänsklig rättighet att alla ska få ha rätt och veta att det finns riktig musik nu.
Så kan man få välja själv då om man vill ha. Nej, eller något annat. Men nu går de omkring barn i vissa länder, typ i Mellanöstern, som på fullt allvar tror att all musik låter så här, va? Challa! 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 Pappa, jag kan inte sova! Sjunga godnattvisa, okej. Okay. Challa! Challa! Jag tror fan att man vill bli självmordsbombare då. Alltså, jag... skulle jag bli? Men precis som ni förstår jag att alla de här kulturerna, de har ju grym koll på sin egen musik. Så för dem, de har ju skillnad på minsta lilla nyans i det här antagligen. Så för dem är det då olika låtar. Jag ger mig fan på att i Australien så har de så här reklam på tv för samlingsskivor. Nu har vi samlat de största hitsen från 70-talet med låtar som... och blandat med moderna hits som... Kommer ni ihåg slagerdängan? Den har vi också med. Om ni ringer inom 10 minuter får ni med skivan Hits for Kids med barnvisor som... Den enda man själv har skillnad på, det är så smurfhits. Jag heter Thomas Järvheden. Tack för mig.